Jag heter Johnny Berntsson och jag är skeppare ombord på Stena Sailing Team. Att vara skeppare ombord på matchracingbåt innebär att du behöver vara väldigt duktig på att styra båten snabbt. Dessutom har du ansvar för att se till att man får en bra start och det är en bra början på själva matchen. En av mina roligare minnen under året var när vi seglade Congressional Cup i USA och Martin Berntsson spränger en stor vinsch och godset går i flera delar. Det var precis vid sista upprundningen och vi lyckades ta oss igenom racet och vinna tävlingen, men diskussionen på presskonferensen var ju uppenbar och det var mycket skratt och tjo och tjim efter det. Vi har ju tidigare en bronsmedalj och att satsa mot ett silver känns ju lite defensivt, så vi siktar mot guld i år.